Linus Gaming. Och med min kompis Otis. Hej! Och min kompis Walter. Hej! Och idag ska vi köra Gun Mayhem. Som vi kör på A10. Ja. Och vi kör en gång för. Ja, vi kör 3. Och det är ganska svårt att köra 3. För man måste koppla in ett till tangentbord om man inte vill krångla väldigt mycket. Vi kör med väldigt svåra kontroller. Ja. Vi skulle göra det på en mycket bättre dator. Men då kom vi på att den datorn har ett tangentbord inkopplat. Och den andra datorn är en PC. Så det tangentbordet funkar inte. Så vi får köra på en liten dator. Och med på att det funkar bra. Ja, det, vi har kört en liten test. På, här känner på options. Det här är det vi kör med. Och så då custom game. Vi kör 10 liv. Vi snuntar i pickas up. Eller, jo, vi kör med något. Så, vägen random new här, match. Nej, då, nej, all. Så nu ska vi här. Jag börjar med min då. Jag har en som jag tycker om. Som är min absoluta favorit. Som har världens fulaste namn. Ja, men jag har kört med honom. För vi har kört det här på vår fritidshem. Fel färg. Ni kanske ser vad det är. Nu eftersom ni ser namnet också. Men innan så kan ni kanske... Det är Bajs och Freako. Ja, världens bästa namn. Och vi skulle väl köra med Blast Chill ska alla ha. Ja. Det bestämde vi inte. Så, men... Nej, och vem är nummer 2 då? Jag. Nej, du är nummer 3. Men nu är det Walter här då. Han har lite svårt. Det blir lite svårt. Du kan göra så här, Walter. Eller kör med den. Eller kör med den. Det blir ju lite... Vad vill du ha för hatt? Walter har också en speciell som jag vet att han brukar göra. Vad är det? Jag tror han kommer göra den här också. Ja, det gör han. Det gör jag. Den där med frågetecknet är väldigt konstig. Vi ska visa dig den. Jag vill sen den. Foomaster. Och den är väl orange brukar den vara? Nej. Ja, så där brukar den se ut. Den visar jag. Och sen vad ska du ha det för pistol? Pistolvapen i. Samma. Och så ska du ha blast shield. Den. Och sen är det jag. Här är jag, tydligen. Du vill kolla den. Den där. Nej, prova. Den där. Ja. Man kan vara fin från även tisdags. Det ska inte jag ha. Det kan vara hatt. Vad har hatt? Nej, det ska inte vara. Jag ska vara... Pirat. Bandana. Nej, men jag vet inte. Jag kör utan. Sen ansikte. Sen tröja. Sådär. Alltså jag tycker alla ser ut att ha datanackar. De böjer sina nackar så här. Men alla ser likadana ut. Ja, det är där. Alla har datanackar. Man ser verkligen det på Otis och Walters gubbe. Min har ju en afro i den där ser jag. Ni har glömt att döpa er va? Och ja, det har jag. Nej, jag döper först Walter. Det är min tur. Den ska heta Pool. Agentis. Med stora bokstäver. Agentis. Det är viktigt att den heter Spionis. Agentis och Spionis. Nej, men vad ska du heta? Du kan skriva på det, vet du. Ja, visst. Spion. Det kanske är lite enklare. Spy. That heavy. Vänta. Där blir det inte stort. Och vad ska det här bli stort? Okej, så 3. Alla är på sina platser. Nej. Nu är det. Okej, Klara. Okej, jag ska börja. Jag är Agentis. Agentis! Bomber! Walter, vänta, som är kvar. Agentis! Jag suger på det. Jag började med att ramla ut från banan. Au, Walter, bajs och frikonon. Aj, jag rör ner. Jag suger på det. Nej, jag
suger på det. Va? Men pausa. Walter. Nu pausa. Jag zoomar. Och jag flög ut. Som vanligt. Okay. Jag suger på detta. Det är jättekul spel. Så jag säger verkligen att ni kan spela två. Det är mycket roligare. Det är nästan... Det är mycket enklare. Nej, nej, inte träffar. Men pausa hela tiden. Walter. Det är någon knapp du tycker på. Det är kanske den där. Jag tror det. Okej. Jag suger på det. Flash shield. Okej, nu är Otis nu att det är bajs och flinko. Jag suger. Oh my god, det är två. Ha, nu är det två bajs och flinko. Åh, två bajs och flinko. Freaking flinko. Spy! Sniper menar jag. Inte spy. Oh my god. Oh baby. Oh, ha en sak. Jag vill ha saken. Nej. Valter bara står där, han hämtar inte. Oh my god. Och där förlorar jag snart. Han har läst live. Jag... Du vet att du kan hålla in. Ja, jag tror det är första tricket. Bajs och friko vann! Winner! Winner! Ingen! Ingen vann! Okej, okay, bajs och friko! Way! Okej. Okay. Jag suger. Jag suger som man kanske märkte. Och jag är likadan. Okej, då kör vi. Och så är det vinter! Bajs och friko! Jag tryckte på fel knappar. Jag kan dubbelhoppa! Ja, man kan dubbelhoppa. Ja, du kan hoppa. Du gick två gånger. Ja, man dubbelhoppar. Shield! Boom! Oh my god! Nej! Valter stod kvar för han hade skit. Alla sexliv. Jag glömde att man kunde kasta bomber. Boom! Jag sniperade. Okej. Okay. Man kan göra så här sen man flyger iväg med bomber så här. Boom. Jag ska göra en bomb flyga. Boom! Nej, jag har inga bomber kvar. Sniper. Oh my god, du har sista livet nu. Last live här för mig också. Ja, två! Ja, nej, jag har tre! Jag har jetpack och den här. Så jag kommer aldrig dö nu. Vet du det? Du ett jetpacken kan ta slut. Nej! Det här, jag tog en dålig. Oh, nej! Yes! Agent winner. Agentis! Way. Spy dödade 12 stycken. Jag fick minst points, men jag kom två. Spy fick mest points. Han kom sist. Det finns en jätterolig sak man kan göra om man gör så här. Då säger man att man har, om man gör massa. Då säger den har oändligt med liv, men har egentligen bara ett liv. Va? Ja, vi provade det. Har man ett liv fast det står oändligt? Jag tror det här blir typ sista gången vi kör. Hur lång blir videon? Jag vet inte exakt, 10 minuter tror jag ungefär. De ska vara 10 minuter ungefär. Ja, men... den här videon är nog den komplicerade videon, för den måste jag hålla på att klippa nu. För ljudet är så dåligt på den här datorn. Datoren? Datoren. Jetpack! Bomb! Det var dumt att flyga så långt man kunde, för då bara tappar man om det. Allt krut i jetpacken. Fast man har inte krut i jetpacken. Bajs och frikon! Bomber! Jag trycker på fel knapp. Jag är supersnabb! Jag springer på mig själv. Nej! Jag fick ut dig. Jag tror att jag bara dött typ några gånger. Nej! Ja. Nej! Fuskade! Bomber! Ut! Dödad! Utbrut! Jag flög. Utbrut! Utbrut attals. Är det så? Nej! Jag har fått team! Attack! Nej, jag skulle ta när vi hoppar ifrån! Du, alltså, nej. Min agentis nummer två äger. Jag flög ut. Jag har fem liv. Jag har två. Ja, du har två gubbar. Jag dödade dig. Nej. Yes. Nej,
kompis. Ja, jag har shotgun och... Jag också, sista livet. Nej, mitt nätverk. Jag har bara shotgun och fan. Oh my god, liten. Nej, vem sköt du på mig? Jag sniperade så att jag dog. Halini. Jag sniper och flög iväg. Du hade fyra liv. Det var jag. Jag hade fyra liv. Lilla bajs och friko. Agent istället av flest och fick mest poäng. 2 poäng mer än det fick jag. Aha, det är bäst. Okej, okay, sista video. Matchen nu då. Hur lång är video? Jag vet inte, Max ser inte det på den här dåliga kameran vi använder. Ska du ändra dig då? Tråkig och Måns. Ska du... Ja, Bajskoll Olsson! Nu kommer nya Bajskoll Olsson. Olsson. Så där stavar han Olsson. Olsson, se om jag vill säga. Bajskoll Olsson och Olsson. Alltså, det står alltså Bajskoll Olsson. Va? Det är bästa banan för en bajskoll. Det ser ut som folk går omkring och bajsar på den här banan. Liksom. Bästa banan för en bajskoll. Vad ser jag? Kolla, jag har inte med vita med bajs. Det här är bästa banan för en bajskoll. Ja, det låter lite fel. Men det är sant. Tydligen. Va? Bam! Bam! Åh, jag slog ut båda. Fast du flög ut själv. Varför kunde jag inte bomber? För jag är double team, två bajskorven Olsson. Två bajskorven som heter Olsson. Och om ni undrar vem bajskorven Olsson är så kommer han komma med i en musikvideo på den här kanalen om ett tag. Men jag bara, nej! Man kan hoppa runt och dör hela tiden. Man kan hoppa ner här. Jag bara skjuter och skjuter. Jag kommer dö. Mitt double team är slut. Jag har tre liv. Nej, min låda. Han vann tog lådan. Valter började med att ta lådan. Snabba, du sniper! Fin, han har en snipper. En snipper. Åh, det har lät fel om man kan tolka det där fel. Ja, jag ramlade ut så, på något så konstigt sätt. Och jag har sista livet. Lost life! Just det! Och vi spelar det här. Det här är liksom bara en liten, inte en speciell video. Vi spelar den här bara för att det var skolavslutningen idag för oss. Är det därför? Ja, det är därför det här. För det är därför ni kommer hem. Annars skulle du inte tycka att du kommer hem. Eftersom det är fel. Bajskorren Olsson, sista livet. Spy har fem liv. Oh my god! Och agent. Jag kommer verkligen inte klara det här. Och han har double team! Och en sniper! Som man skjuter ut alla skott med när du inte ens är där. Väldigt smart! Av Spy. Väldigt smart av Spy och nästan gått ner. Oh my god, nej! Hejdå! Ah nej, han splatt. Han bara splattade. Det stod splatt 3. Okej. Det här var nog allt för den här videon. Så om ni gillar den här videon så kan ni jättegärna tumma upp. Och då kommer det kanske komma en hashtag 2. Det kommer komma en 2 tror jag. Tumma upp videon och prenumerera för då blir jag glad. Jag också. Det blir glad för att den följer med mig. Ja, men du har glömt att säga. Jag har en kanal med en video. Har du? 0 prenumeranter. Har du? Ja. Vilken? Otisliga Gaming. Vad heter den? Ja. Allvarligt? Den är en video. Störst med en video. Okej, okay. Oh, ja. Det var allt för idag. Prenumerera på Otisliga Gaming. Heter du så? Ja. Okej. Okay. Ja, prenumerera på den så kanske... Två ni... e-stars till mig. Ja. Om ni prenumererar på den så kanske den kommer att släppa mer videor. Ja, troligen kommer den släppa en hashtag 2. Och även andra spel. Så det var allt för den här gången. Hoppas ni prenumererar. Det där lät fel. Hej då.